välkommen till dagens face-off. Idag ska vi spela Vem där? AIK Edition. Det går helt enkelt ut på att vi tar varsin spelare i hjälmen. Och sen ska man helt enkelt försöka gissa vem den andra personen har fått. Så nu kör vi igång helt enkelt. Mm. Du kan få börja. Okej. Brukar den här killen stanna kvar länge på isen efter träningarna? Nej. Jag kan inte bra. Det är inte lätt att få bort någon då heller. Alltså. Är det en person som brukar vara tidig på morgnarna? Ja. DJ? Nej. Är det DJ? Tycker du det? Har jag varit framme och delat mycket år eller? Nej, jag har inte. Det är svårt att få tid där, men det är ofta ockuperat alltså. Ja, man får kriga fram. Mm. Ja, ja. Är personen en riktig målgörare på isen? Nej, kan se. Herregud, vad får man säga då? Rightare eller leftare, vad är det förbjudet? Nej, nu skiter jag. Brukar den här killen käka ute efter träningarna? Med matlåda? Han brukar inte käka ute, brukar han inte göra. Inte? Nej. Är det någon som brukar unna sig ett isbad ibland efter passen? Mm, nej. Dricker den här killen kaffe? Oj! Du har aldrig tänkt på sig. Det kan jag svara på alltså. Ja, vad händer om utan att ge mina svar? Ja, ta en ny fråga. Många frågor på lager också. Jag kommer på det, vilken klubbmärken va? Alltså, vilken klubbsort han va? Oh!
Nej, det har jag fan inte. Men jag har inte koll på det. Jag kan inte kolla om du vill kan jag göra. Men... Jag brukar ligga på massagebänken ofta. Nej. Nej, det har jag inte. Den får ju inte bort någon. Nej, jag tar bort någon plats. Nej. Det är det först då. Mm. Är det en defensiv spelare eller en offensiv? En defensiv. Okej, skicka tillbaka sen. En defensiv eller också. Jag tycker det är defensiv. Okej, bara en kvar. Då är jag frågan kvar va? Ja. Viktig fråga. Ja, den är viktig. Har han bra kontakt med någon på Siko? Nej, jag tror jag vet vad du menar. Inte så bra kontakt. Nej, okay. Ja. Då är den lite stöd. Nej, jag har Ulman kvar, men jag vet inte om det är. Nej, det är fel. Och jag har Albin kvar. Ja, stämmer. Ja, vad gott! Det sista var bra. Ja, nu. Mm. Ja, vad bra faktiskt. Jag är nöjd med den. Jag måste råka komma åt med fel igen. Ja. Frågan är vilken alltså. Ja, vem har du? Nej, jag hade ju rätt aktion. Ja, det är rätt. Ja, vad skedde med han på i sådana fall? Det vet jag. Man kommer inte så i frågan. Nej. Då ställde jag. Nej, minns inte. Nej, det är det. Man har nog ner. Av sig själv. Igen, ofrivilligt. Ja, ofrivilligt två gånger. Tråkigt när det händer. Ja. Ja, bra. Nu är det bra. Tack. Bra match. Tack.